Ja, då är vi och har vilat djupt där. Och jag heter Trondberg Karlsvik och är kapten här ombord. Våra här sida båt var ny, så levererade från Havyard Rig i mars 2010. Ja, det här är då en modern ankarändar med modern maskinuppsätt och ja, där är tre moder och där vi kan köra både i hybrid och en dieselelektrisk och dieselmekanisk. Ja, kan konkurrera med det, den flotte som existerar idag för att driva mest möjligt ekonomiskt med tanke på fuelförbruk och där vi kan skräddarsy operationer och i förhåll till att få minimum fuelförbruk i förhåll till kundens önskan. Så det är så pass moderna så några andra system i dagens marknad. Båten är utrustad med 500 tons vinschpacke och det är från Rolls-Royce alltihop. Så den båten här, han är en av två 845 ifrån Havyard levererat och Havila är också systerskip Havila Venus och identisk med linje. Det är nog något av det grommaste i ankarändringsbåtar vi hävdar då. Och vi har också ett manskap ombord som är en god erfaring både för de flesta sällskap här i både Nordsjön och utanför Nordsjön. Vi har både vår operation i Middelhavet, två anledningar, och vi har varit på Afrika och jobbat i en anledning. Så vi har nog fått prövt båten i olika farvatten. Så nej då, vi satsar på att det vi har ett gott år föran oss med tanke på det vi har och får se positivt på framtiden.